en film av det, kanske. Eller vet, åh, den är helt klistrig. Ska jag börja? Okej, jag börjar. Vi ska fortsätta gå. Det är så, man får spänningen. Eller jag vet inte om du svarar inte på det, men jag tycker att gissa ja. Jag tycker det är spännande i alla fall. Det blir lite svårare också. Det är så himla klibbigt, herregud. Det kan man återanvända. Ja, jag kan hänga upp sånt på länge. Nej, verkligen. Vi har precis sparat en massa efter mig själv. Och tops. Fast det är inte så bra på väggen kanske. Oh, exciting. Two things. Okej. Okay. Oj, jättemånga saker. Okej. Okay. Bär med en i taget då. Vänta. Vad för beginners? Vänta. Krimetink. Okej. Okay. Roligt. Okej. Okay. Nej, men titta. Kul. Mycket spännande också. Okej. Okay. Läsa. Oj, det är lite kort det tror jag också. Vi läser det sist. Åh nej, det kommer fastna. Alrighty. Kul. Jag blev himla taggad för alla fancy orden. Jag vill lära mig dem. Oj, nu var det fel håll. Kul! Mycket spännande. Ja. Okej. <Okay. laughs> Jag hatar när någon kastar böcker på mig som jag inte bett om. För det är så tillfredsställande för den som kastar. Och så lätt. Och så arbetskrävande och otillfredsställande för den som får böckerna kastade på sig. Nöjet av att själv ha tagit första steget eller hittat vad man läser försvinner. Felstavning och... Eller en förkortning. Men jag tänker gissa och... Och man får en känsla av att man gör läxor. Nu är jag med ändå skyldig till det. Ändå, förlåt. Hoppas de är tillräckligt pessimistiska för dig. PS. Källdrake. Var till Sigrid. PPS. Anatomy for an epidemic. Kommer på. Jag har glömt återlämna. Den ska vara tillbaka på 3/9. Haha. Värsta ärendet. Eller? Ja. Okej. Okay. Kul! Lapp. Den kan man ha med. Vill du hälsa till Robin? Ja. Hur hälsar man? Vad ska man säga då? Hej. Kanske. Hello. Hello. Are you inside of the camera now? No, it's not inside of the camera, is it? No. I'm giving my phone now. Where's that? No, silly. That's not true. That's why you can't keep the books. They don't fit in there, you know? Oh, that's so sad. If it what happened to your finger? I held it for in the bag. Oh. Well, hello. Also, away we have, good, maybe? 13 seconds, 12. 13? 12. Oh no! What do we do? Goodbye, maybe also. Yes. Okay.